The Jinx hallå, hallå! The Jinx och välkommen till Pixelman Oh yes, hörrni idag Idag kommer det bli ett helt fantastiskt avsnitt tror jag eh, Målet är Att vi ska få en shiny Eller vi kommer få en shiny i detta avsnittet Det är helt 100% säker på eh, Hur vi får det Det kommer ni få se Yeah, men jag har lite planer på det här avsnittet så att äh, vi, vi, vi kommer ta det. Mm, vad är det där för någonting? En Moltres shrine? Ah, ah det var, det, vad hände här nere? Hello! <laughs> I alla fall! Gillar ni Pixelmon eller Pokémon eller whatever? Glöm i så fall inte prenumerera, glöm inte att trycka en upp och glöm inte ringklockan för nu tycker jag vi kör igång här nere. Äh, jag är här i spån och... Mm, vad är det där för någonting? Halkia. Och det borde vara någon på den här sidan också. Där. Archios. Det där tror jag är urmodernas ur moder av alla Pokémons. Jag för mig det något sånt i alla fall. Mm. Eh, men i alla fall. Mm, jag kör ingen Shady idag för att jag tänkte att jag ska testa. Jag kör ingen Shady i, i Spånja åtminstone. Vad är det där för någonting? Komplex Pixmart Pokémart. Eh, det här inne, det här är också rätt häftigt för här kan vi köpa grejer. Eh, så där har vi massor med då, eh, grejer som har med Vanilla Minecraft att göra. Sen har vi här Vanilla Minecraft så vi kan ju gå in och köpa saker här om vi vill. Men... Eh, mm, frågan är om vi vill ha, eller har eller behöver någonting. Vi skulle kunna köpa en beacon för att det kostar 10 000. Det skulle vi kunna göra. Men vi kan även sälja saker och tjäna pengar på det sättet. Eh, 10 spänn för en slimeball Oh, I see. Eh, men sen har vi massor med andra pockgrejer sånna där som man kan köpa med pixelmon och sådär. Eh, och vi ska cirkulera runt lite grann eh, idag. Och jag tänker mig så här att... Eh, hmm. Vi ska eh, hämta ut lite crate, inte crates. Vi ska hämta ut eh, min, mina, min dagliga loot. Eh, skulle vi kunna göra. Komplex eh, in-game, donation, ranks. Vad har vi där? Komplex... Staff team? Eh, alltså, jag, jag hittar inte... Jag hittar inte alla grejerna än. Eh, whoopsie Daisy. Eh, men jag tror att vad har vi där? Komplex... Pocket lab, pocket lab. Eh, Man kan ju warpa sig runt allt det här också. Vad har vi haft för någonting? Eh, right click this NPC. If your backpack is locked and it works as a donor, right? If your backpack is locked, uh, backpack, backpack, I don't lock, lock yet. lock it. Right, if your Pokemon are locked. Right, um, let if you wish to make your Pokemon unable to breed, not reversible. Okay, right, let if you did not receive a starter. Oh, you see, right, let if you... Wish to be teleported to Thor, used to smite magic. Oh, ooh, ooh, ooh. den där hörni, den där kan bli riktigt, riktigt trevlig. Men idag så ska vi som sagt. vi ehm, eh, ehm, oh, titta här. En B-barrel. Men vi ska fixa en, en, en shiny idag. Det, det är grejen. Och grejen är så här, en bidoff. Det var Evolven där borta till bidoffen eh, Som var. Där. Jag tror att det är det i alla fall. Eh, hello. Eh, men i alla fall. Jag försöker hitta ett ställe som. Eh, är det här då? Complex crates. Här är det ju. Det är cratesen ju. Eh, Jäklar vad det är laggigt här i spån alltså. Um, plushy crates. De här rackarna som vi har här. Det är det här kan man köpa um, plushies. Uh! Uh, crate. Ah, vilken tur. Jag måste ha en uh, plushy crate key och det har vi inte uh, i alla fall. är det där. Uh, det är ju en. Ah, alla ser vad det är för någonting. Det här. Ah, ser ni vad det är för någonting? Det är den som är um, i, i Pokémon Go nu. Uh, geratina. Jäklar vad den är cool. Jag vill ha en geratina. En shiny är detta med. Woo! <laughs> Men vi, vi ska ju ha en shiny då som sagt. Um, så att vi börjar egentligen. Vi, vi, kan, vi, vi kan kolla vad har vi? Vad har vi? Um, hmm. uh, vi? Uh, Kits. Om vi kollar på uh, boink, så, Vad har vi som vi kan hämta ut? Vi har den, då är 8 great balls. Vi har eliten, vi har den här och vi har den här. Men vi gör så här. Uh, vi drar härifrån. Eh, och sen ska vi se. Eh, jag hittade ett ställe där vi kunde bo. mega Megatigern. Eh, vi tar dig. Eh, så. Mm, så Då ska vi se om jag har kvar den på karta. Jag sparar aldrig ut den tror jag. Eh, mm. Den låg ju för fasen i... Jag tror att det är en bortåt här. Could be. Eh, men mm, det är ju den här biomen som jag som jag snackat om att eh, vi ska bo i eller som jag vill bo i eh, och då hittade jag ett ställe, men jag vet inte om det är för litet. Eh, och sen bor det redan eh, ett gäng här. Eh. Oh, Aerodactyl. Aerodactyl. Wonder Trade. Det är också en sån här cool grej som man, som man kan göra med här i. Det är att man, om man har en Pokémon som man inte vill ha så kan man skicka in den i, i Wonder Trade. Eh, och sen så... Mm, eh, och, ja. eh, och sen kan man liksom slumpmässigt byta en Pokémon och, och så kan det bli, antingen blir det eh, jättebra eller så blir det skitdåligt. Eh, det var något sånt här i alla fall, vet jag. Att eh, man, man, man skulle gå in på de här. Eh, men det är inte här. Det är inte här. Alltså jag hittar inte var det kan vara någonstans. Eh, men det var jättekul eh, Det skulle förvisso kunna vara... Mm -hmm. Den går ju inte jättelångt ner, men det, det var i alla fall så att det var som en liten... Liksom man gick in och så var det liksom en ingång. Typ... Eh, typ... Typ en så här. Fast det var liksom berg upp här, så. Och sen kunde man liksom bygga in basen i berget. Och sen var det en väg ut så där, som var det vatten bakom. Eh, så där. Eh, tänkte jag. Eh, sen var det en som skrev i kommentarerna i... Nej, det var inte i kommentarerna, det var på min Discord. Och så är ni inte inne med min Discord, så det finns länk till den i beskrivningen. Hoppa in på min Discord så snackar vi i Pokémon där och lite annat skit. Men, eh, det var ju också på, på ett ställe. Eh, och det var ju eh, den här tror jag. Jag tror att det var här. Det verkar som mm, personen har byggt ett hus här. Jag är inte säker om, om, om det är um, personen som, som skrev uh, kommentarerna. En garnvat, där. Vem? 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 Vi gör Vem? Vem? Vänta lite. Vem? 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 Uh, dig. Uh, electric ball i vattnet. Uh, där. Uh, den bör ju få ner den lite grann i alla fall. Och uh, där, det är ju perfekt. Bag. Ultra ball. Uh, en karvana uh, vill jag ha. Uh, vi fick den. noise, <laughs> uh, Men i alla fall, det vi skulle göra nu, det är att vi ska in i de här kitsen Och så ska vi se. Vi... Uh, boink. Uh, då har vi tagit dig. Uh, här får vi 6 premium 6 ultra 6 dax 2 super 2 Max-Position, 3 Rare Candy, Bam. Um, här får vi 15 ultrabollar, 12 dax 12 Rare Candy, 2 hyper och Max-Revive. Um, uh, Legend Kit: två, 12 luxury -balls, 24 ultrabollar. 32 dax 20 Rare Candy och 1 max potion, 1 Max-Revive och 8 diamant. Ja, yeah, boy. Den här. Eh, 32 ultrabollar, 32 diamanter. Eh, boom. Eh, det var nog allting va? Eh, Sådär. Kan vi få in någonting i den här? Sådär. Eh, mm. så där. Eh, inte de i alla fall. Men, och sen kör vi en backpack. Där har vi alla bollar. Eh, Sådär. De där vill jag ha kvar där nere. Eh, Så so boink. Eh, pengarna har vi min ende I käst mm, Där. Det blir skitbra. Eh, och där har vi dem. Push. Vi lägger in potions och sånt här också. Men. Så. Det fanns mer där tror jag. I kitsen som inte vi hämtade ut. Och det är den här va. Sneak for more info 256 rare candy, en random shiny key. Bam! Där har vi dig. Och den här random shiny key, eh, Create key, den kommer bli vår... Eh, två masterbollar. Och man tackar, man tackar. Den där förväntan har dagat det. Men jag tror att vi ska in i ender och sen ska vi in där så har vi fyra sådana. Vi har jättemycket rare candies. Shit alltså. Eh, men om vi då drar in till spån och så ska vi då titta om vad vi kan få på den här. Jäkla shiny. Eh, gick vi åt. Jag tror vi kan gå ner. Eh, vi gick ner så här. Sen låg den här borta va? Mm, där. Eller är det här eh, Pocke Lab? Um, och sen gick vi ju så här va. Jag kommer jag inte ihåg hur vi gick dit. Men uh, vad har vi här? Pokémart. Um, nu känner ni igen mig. Uh, här borta. Vi är på G och sen tror jag det är där. Uh, crates. Alright, vi ska ha en shiny här, Vi ska ha en shiny. Nu ska vi se. crate, Luna Crate, Ultra Crate, Random Shiny Crate. Ehm um, PC, så där Vi slänger in dig så ska vi få en shiny där. Är ni med nu? Är ni med nu? Nu, nu, nu. Klara, färdiga, BAM! Vad får vi för något? Vad får vi? Det här är så jäkla kul. Åh, oh, åh, oh, åh, oh, åh, oh. kom igen, kom igen. Oh, vad är det här för något? Detta är en Garbodor. En... Garbodor shiny. Eller? Jajamän, titta! Shiny! Den är gul. <laughs> oh, den är så cool den här. Den här finns ju. Den här finns ju med, um, i Pokémon Go nu. Uh, och... Uh, jag tror att det är den där och i, um, i Raids. Jag tror level 3 Raids tror jag den är i. Uh, Jäklar. Åh, <laughs> oh, vad läckert. Hur stark är den då? Uh, 36. Summary. Eh, vänta lite, vi kan göra så här istället faktiskt. Eh, så. Check party stats och så gör vi så istället. Eh, battle perfect, no. Recommended price 35 000. Minimum price 31 500. Det är ju ingenting. Held up nothing, ability stench, nature bold, gender male, size huge, happiness 70, hidden power back och kortboll pokéball. Okej. Okay. Mm. Ja, oh, det var väl bra. Men om vi kör så här, vi kör back så börjar vi komma tillbaka hit. Det är jättebra. Så om vi då kastar ut dig. Kolla. Du, du gillar de här, va? Kolla, det är bara, det är bara glänsa om den. Ah. <laughs> Käklar. Hur? Vänta, vi måste kolla. Hur ser den ut med shaden? Hur ser den ut med shaden? Det är ju det, är det, är, det, är det som är det snygga med Shaden. Att man kan se liksom de snygga färgerna och allting. Solen ligger på, allting är snyggt och fancy fancy eh... Ja, det är bra. Kom igen nu. Där. Inte jättemycket skillnad egentligen. Eh... Men eh, ja, det är skitbra. Eh, så där. Hörni, jag tror att det var allt för idag. Eh, hoppas ni gillade avsnittet idag. Glöm för guds skull att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera och ringklockan och allt det där. Glöm inte Discorden heller eller Instagram. Länket sånt finns i beskrivningen under videon så kika den. Det finns mycket matnyttigt där. Vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra. då.